kändes overkligt. Det var ju min fru då som vi satt och skrapade där. Ingenting, ingenting. Och sen skrek hon till, ja men chans på 5 miljoner, vad är det här för någonting? Då var det lite pirr i magen. Oj, ja det var snurra. Oj, är det sant? Ja, drömmar finns det. Fjällstuga hade ju varit kul. Ja, någon frän bil, sportbil eller någonting. Åka USA, åka Route 66 eller någonting. Hos Miljonlotteriet kan du välja bland tusentals fantastiska vinster. Och när du vinner finns jag här och mina kollegor för att hjälpa att uppfylla just din dröm. Du hänger väl med?